God morgon alla glada och välkommen till en till liten byggutmaning. Jag har gjort en sim som heter Marcos. Marcos Huff heter han, Hufflepuff som i Harry Potter nästan. Men han heter Marcos Huff. Och han har flyttat in här i Strangerville på den här lilla tomten som är i en husvagnsparkering. Jag vet inte vad jag kallar det. Och här försöker vi alltså skapa så billigt som möjligt. När man gör en sim så vet ni ju alla att man brukar få 20 000 kronor. Nu tänkte jag försöka halvera den här summan. Så Marcos lilla hus får bara kosta 10 000 simdaler som max. Jag tänker att det kan ju vara ett bra ifall man startar som en tonåring eller en ung vuxen person som inte har så mycket pengar än. Så vi ska göra vårt bästa här inne. Det blir inte så mycket pynt och sånt kan jag lova. Men det blir fullt beboeligt och jag har spelet testat allt. Så det går mycket bra att gå runt i det här huset. Och det är ju lite som ett A-frame house. Det är A-format. Men vi kommer att använda oss utav utrymmet som man får i de här taken som jag har lagt på sidan här. Det är därför jag sätter sådana här valv ut dit. Och man kan inte använda hela den utsidan, men en liten del in till den riktiga väggen går att använda. Så nu ska vi se om det går att fixa både badrum och kök och datahörna och vardagsrum och sovrum på denna lilla yta. Och, ja, det vet ju jag. Det är en liten hemlis, men det funkar faktiskt. Men det blir ju inte mycket pengar till att göra det sådär mysigt, fullt med träd och buskar och sånt. För att jag la pengarna på insidan istället. Och här får vi ett fint trägolv. Lite blåaktigt trägolv. Och sen är det ju så att när man jobbar med tak så blir ju utsidan och insidan samma färg. Men här gör vi nu ett vardagsrum med en fåtölj från Ekoliv. En tv från den här källarskatterkittet. Och den där lilla byrån som tvn står på kommer ifrån det där djungelpaketet. Nu ska vi se vad vi ska ta för panel. Som ni ser, då blir det ju liksom både på ytterväggen och på innerväggen på samma gång. Men den är fin, den här panelen. Och då får det väl vara så helt enkelt att det blir så även inuti. Det är inte fy skam. Och vi använder ju det här glastaket ifrån, vad hette den på svenska då? Växthuspaketet, det där haven eller någonting på engelska. Jag glömt bort. Men det var när man skulle bygga växthus i alla fall. Och nu gör ju jag ett sovrum i den här delen. Och i den andra delen blev det ett vardagsrum. Jag har en fåtölj och en tv vart det. Och här får sängbordet helt enkelt stå på den andra sidan dörren. Med lite böcker. Det här kommer sen, just den här placeringen kommer sen inte att funka. Så den får jag ändra på. För att det ska vara fungerbart för simmen att gå och lägga sig. För vår lilla Marcos. Annars kan han inte sova. Men det funkar. Jag ändrar och trixar runt. Så att det ska gå att bo i det här huset. Och spela obehindrat. Nu ska vi se. En liten skiljevägg. Så att vi kan bygga upp ett litet badrum här. Och då får vi ju helt enkelt ändra på
väggfärgen där sen när vi har dragit upp det här lilla, de här små väggarna till det lilla 3x1 badrummet med det absolut billigaste. Billigaste toan och billigaste handfatet och billigaste duschen. Men fullt fungerbart. Och ska man hålla sig under 10 000 simdaler för ett fullt fungerande hus så får man ta och cut some corners. Då får man ta lite billiga saker. Men jag drog på lite faktiskt med både kyl och spis. För bara för att man ska vara under 10 000 så behöver man inte ha det sämsta sämsta, anser jag. Så det blir både brandlarm och spisfläkt. Men vi får möblera om lite här. Det är också en sak som man kan göra så det blir ännu billigare. Man kan strunta i den här andra bänkytan och strunta i diskhon där. För att simmen, Marco, kan ju faktiskt gå in och tvätta, diska heter det, i badrummet. Finns det inget handfat i köket så går de in i badrummet. Så det är ju fullt fungerbart att få det här huset ännu lite billigare om man skulle känna för det. Och nu sätter vi in ett extremt litet skrivbord. Men annars är jag rädd att man inte kan gå in genom dörren. En billig dator. Men dock en dator. En liten datastol, också billig. Men en datastol. I det andra hörnet här så vill jag att det ska vara ett litet matbord. Men vart säljer jag då stolen? Jag ställer den mot dörren. Kommer Marco fortfarande in då? Ja, det tror jag. Jag kan i alla fall inte ställa den någon annanstans. För då hade det stått för kylskåpet. Men om vi byter så där, då går det alldeles utmärkt. Kylskåpet fick byta lite plats. Och bordet fick en säker position. Vi ser om vi kan hitta någon söt liten matta. Ja, den där är söt. Jag gillar varulspaketet. Det är riktiga grejer det. Och nu så vill jag ju kakla inne i badrummet så att det inte blir fuktskador. Det gillar vi inte. Men det blir enkelt och billigt. Men fungerbart. Det kommer väl vara min standardfras. Men fungerbart. Men vi ska i alla fall, vi har ju över 3000 simdaler kvar. Så han ska i alla fall få toapapper och han ska få handdukar. Jag gillar de här från det nyaste växa tillsammans packet. De är så färgglada de där handdukarna. Och så ska vi se, en liten spegel ska han också få. Min favoritväggspegel, nästan. Det är min runners up. Min tvåa i favoritspeglar. Min favospegel är ju den ifrån varulspaketet. Den stora runda som ser ut som en måne. Med växter och kristaller på. Den är den finaste. Och titta, jag har till och med råd att sätta dit mitt signum med kokböcker uppe på kylskåpet hos Marco. Kan vi sätta upp något mer? Ja, men titta. Lite torkade blommor där. Det blir ju vackert. Och så vill jag ha en sån här hylla där man sätter brev och sånt. Så kan han få en liten sopkvast. Ja, han har ganska mycket för att komma under 10 000 tycker jag. Där var jag tvungen att klicka på spara för att jag skulle se hur mycket pengar hade vi gjort av med hittills. För nu vill jag byta fasad på den här lilla delen som sticker ut till min absoluta favoritfasad från Ekoliv. Jag fullkomligt älskar den där träfasaden. Jag kan ha den både utomhus och inomhus. Inte så ofta inomhus, men det har jag haft ibland. Och så lägger vi lite sten här utanför och det är ju bara terrängmålning så att det kostar ingenting. Och så vill jag ha ett litet staket. Jag vill ju kolla här. Finns det då någon speciella växter från Strangerville? Men det gör det inte. Jag vet att det gör det inne i, vad heter det? Debug. Men jag orkar inte gå dit just nu. Så jag sätter upp ett litet staket. Nej, sen ångrar jag mig.
Jag vill inte ha det där skruttiga från varuspaketet. Jag vill ha något annat. Ja, kanske det där. Så vi liksom fönstrar in lite. Vi staketar in hans framsida lite, så tänker jag. Det är ju bra. Då kan han få kanske en liten grill och en liten bänk och något mysigt. Ja, vi tar dit en sån här planteringslåda. Vi verkligen lyxar till det här. Herre jösses, 565 simdaler på de där två sakerna. I ett litet hus som ska gå för under 10 000 simdaler. Till och med en bänk för 400. Ja du, det är inte alla som har en sån dyr bänk inte. Det har våran Marco. Vi ser. Ja, det där med svärdet blir bra. Mm. Så ska vi ha en grill också. Tror jag minsann. Nej, jag vet inte. Ja, lite växter. De där är billiga. De kostar ju bara 20 i alla fall. Så 6 stycken sådana där kan vi ju sätta upp där lite grann. Så ska vi väl ta fram brevlådan. Och en soptunna. Ja, jag har ju glömt att sätta kant på taket. Då ska vi se. Brevlådan där kan vi ta och sätta här. Och så kan vi ta en liten soptunna någonstans också. Ja, den där från varuspaketet tycker jag passar bra. Eller ska den stå på insidan där kanske? För det får inte plats med någon soptunna in i köket. Så då får Marco gå ut och slänga sopor där istället. Nu har vi bara 784 simdaler kvar och använder 600 utav dem på en liten grill. Ja. Då har vi bara 184 simdaler kvar. Finns det någon bra liten blomma som man kan använda här inne? Oj, hua, den var lite stor. Kan det funka eller kommer den bara sticka? Nej, då kanske han inte kan gå in där borta sen. Nej, vi tar en sån här. Den här är billig. Den kostar bara 30. Pampusgräs. Ja, ska vi se. Kanske ska ha någon sorts... Nej, det går inte att sätta en lampa där. Kanske man kan ha en sån där liten vägglampa. Det borde funka. Den där från katter och hundar, den gillar jag. Kommer den kunna lysa där under? Ja, det gör den faktiskt. Och det finns ju en likadan där i sovrummet. Ja, gott folk. Nu ska vi testa då. Kan han gå runt i det här huset, våran lilla Marco? Han kan ju sitta där i alla fall. Ja, gå in i huset då. Ja, det gick också bra. Kan du sätta dig här? Ja, kolla. Det går. Och så kan han sitta och kolla på TV. Det är nu problemet börjar. Han kan gå hit. Men han kan inte ligga i sängen. Nej, han kan inte ens komma ut och ta en bok. Det är ju jättekonstigt. Det är mycket mysko eftersom han kan på samma sätt bara sitta i den andra delen och kolla på TV. Om jag trycker in sängen lite grann i väggen, kan han komma och lägga sig då? Kom igen. Går det nu? Nej, det går inte. Okej, om jag ändrar helt och hållet... Nej, det där kommer inte gå. Får han vara där då, sängen? Går det då? Kolla, det funkar. Jaha, då får den väl stå där då istället. Mm. Då ska vi se om vi sätter den som ett nattduksbord. Ja, det funkar. Sitt här. Yes, relaxa. Det gick bra. Ja, och att det där badrummet funkar, det vet vi allihopa. Ja, gott folk. Det här är vad jag kunde åstadkomma med strax under 9900 simdaler faktiskt. Eftersom det finns 109 simdaler kvar av de där 10 000. Så ha det nu riktigt gott och sköt om er allesammans. Så ses vi imorgon igen. Tack och hej!